och moderklubb. Eller hur, Christian? Ja. Där kommer ledningsmålet och det är våran profil Malte Lundmark. Ja, det är faktiskt en halv omställning där. Och rätt viktig kugge för Falun. Så är det. Då får vi passa på att skicka ett grattis till honom. Oj. Och här styr Galante Karlström in 2-0 för hemmalaget. Aldib är inne. Galante, Enström. Oj, oj, oj. Där sitter den väldigt bra där uppe i krysset. Rasmus Enström heter målskytten. Och det är Galante som lägger fram assisten då. Och radarparet har återförenats. En bra powerplay. De sätter ganska snabb fart på bollen. Då blir det svårt för Dalen att hänga med. Och jag rappar fötter på honom också. Backen i Falun och här snor Dalen bollen och det är fram och tillbaka innan målskottet kommer ifrån Åkerlund i samspel med Bina var det väl. Jajamän. Och då är det reducerat och nytt hopp för Dalen i den här matchen. 3-1, 8-29 tiden. Mm. Och det är 40 sekunder kvar att arbeta på för Dalen här i det numerära överläget. Andersson, oj, han prickar in 3-2 och det är ett iskallt avslut in till ena stolpen. Vi får se om det står något annat namn där, jag börjar bli lite misstänksam, men det kanske är rätt. Här kommer 3-3, Hedlund får vara med i powerplay och då tar han vara på den möjligheten sådär. Ja. Andersson, droppa till Andersson. Andersson. Oj, där får han in den från kanten. Oj, vilken prestation utav Brolin Ljung. Ja. Och det är dessutom mannen som just nu försöker hålla koll på Malte Lundmark. Det är Emil Johansson som gör 4-4. Och då är det... Falun får inte riktigt tag i den. Stoffer Andersson krigar fram den. Vad hittar Dalen på här? Andersson! Han gör mål! Kristoffer Andersson gör 5-4 med 2 minuter och 21 sekunder kvar av den ordinarie matchtiden. Okay. Här har vi lite matchstatistik. Ni ser själva. 3-0 blev 3-3 och sen 4-5 vid